Microsoft Forms är ett strålande verktyg för att enkelt göra formulär som andra kan fylla i online. Men ibland, om jag ska ha väldigt många alternativ, så tycker jag det är lite jobbigt i Forms att hålla på och klicka och skriva och göra nya alternativ hela tiden. Då finns det ett snabbtrick. Häng med ska jag visa. Det jag har gjort på min dator är att jag har gjort en Word-fil med de frågor jag vill ha i formuläret. Jag har sett till så att varje fråga är numrerad och rejält åtskild från nästa fråga. Och där det ska vara in alternativ så har jag sett till att de är inte numrerade utan bokstaverade. De är listor. Och här nere kommer den långa jättejobbiga med väldigt många olika alternativ. Det är själva Word-filen. Jag stänger den för annars kommer Forms att få ont i magen. Och på Forms så klickar jag helt enkelt på knappen Snabb import. Och så väljer jag att jag vill ladda upp från min dator. Och så gäller det att hitta rätt. Så ska vi se här. Här har jag min Word-fil. Och nu är det viktigt att jag importerar som formulär, inte som test. Och då ska det bara ta en liten stund för Forms. Om det här tar jättelång tid så är det nog något fel med filen. Men det här tog bara en pytteliten stund, så då klickar jag på starta granskning. Jag kan stänga denna sidorutan så får jag bättre med plats. Och då ser jag här att jag har fått in mina frågor. Och Forms har fattat nästan exakt hur jag ville ha. Jag vill hellre ha den här som kortsvar. Och även denna vill jag ha som kortsvar. Denna ska vara exakt som den är. Denna långa frågan, här är det två grejer jag vill ändra. Dels så vill jag att här där det står annan så ska man själv få fylla i annan. Och dels så skulle jag vilja ha de här i en nedrullningsbar lista eftersom att det är så många. Jag klickar på frågan för att redigera den och sen skulle jag kunna börja med att rulla ner och plocka bort den här annan som inte ska vara där. Och istället lägga till alternativet annat som helt enkelt ger en ruta där man kan skriva. Och sen väljer jag också att jag vill att det här ska vara en nedrullningsbar lista. Och nu skulle jag kunna förhandsgranska hur det här ser ut. Jag klickar på förhandsgranskning. En sak som jag ser direkt det är att den står Hej Åsa här uppe. Och det betyder att den här just nu är inställd på att den ska identifiera mig som anställd. Jag ska strax visa hur jag ändrar det. Men annars ser allting precis rätt ut för efternamn, e-post, fakultet och organisation precis som jag ville ha det. Och här längst ner på min långa nedrullningsbara lista så kan man välja någonting. Och om man väljer den allra nedersta annat så får man en ruta som man kan skriva sitt svar i. Och jag kan även testa att skicka in den. Om det skulle vara så att jag vill ha det här formuläret så att även externa kan anmäla sig så är det en grej som är viktig att tänka på. Och det är att jag går upp på de tre prickarna och så väljer jag inställningar och så väljer jag alla kan svara. Då kommer den inte längre att kräva att man är inloggad på vårat cloud för att svara på frågan. Sen finns det ju en massa andra inställningar jag kan göra också, men de tänker jag inte visa i den här filmen. Lycka till med formuläret!